Hej, goddag och hallå. Ja, det är Johan här igen. Kevin är med igen. Idag tänkte vi ska ha en challenge som faktiskt inte jag har sett på YouTube innan. Men det är ju så, det är som YouTube att man är ju inte först på någonting. Men jag har faktiskt inte sett det på YouTube innan. Nej, vi har inte fått inspiration. Och det är att vi ska ha en cola challenge. Och då är det så här att vi har köpt varje smak som jag tror finns. Jag vet inte om det finns någon mer. Jag tror faktiskt inte. Nej, kanske inte i alla fall. I alla fall inte i Sverige. Och då är det Coca-Cola Zero har vi här. Vanliga Coca-Cola. Coca-Cola Life. Coca-Cola Cherry. Coca-Cola Light. Och Coca-Cola Vanilla. Och då tänker vi så här. Jag har den här Sverige-halsduken som vi knyter runt ögonen. Och så kör vi då att den andra öppnar en läsk. Och så har vi ett varsitt glas här. Man häller upp den läsken och sen får man ta sitt glas själv och dricka. Så ska man gissa vilken det är. Och den som har flest rätt helt enkelt vinner. Börjar du ha ögonminnen? Ska vara ögonminnen. Och Johan är liksom, du är väl... Jag älskar Coca-Cola och jag älskar den här kolan. Vanliga kolan. Så att jag ska ju vinna. Vinner inte jag så är det dåligt. Okej. Okej, nu men om jag har öppnat igen, ska jag också få den? Kan jag också få den? Ja, det är klart du kan få den. Ja, Ja, det kan börja. Jag ser nära. Okay. Jag vet inte vad mitt glas är så... Den tar jag. Musik. Var är glaset? Jag ger dig det sen. Okej, jag håller ut handen här. Så. Du fick jätteliten. Inte jätteliten. Ja, nej men... Där, du känner nu. Okej, ska jag börja? Ja. Behöver du mer? Får säga till. Behöver du mer? Det här är en sockerfri. Ja, vad heter det är antingen... Alltså om det är Zero, Light eller Life, det kan jag inte säga. Men jag säger att det är Zero. Nej. Det är fel. Men du hade, det är light. Det är Light. Ja. Så du hade... Jag hade rätt en sockerfri, det känner man direkt. Men... Inget poäng. Nej, det är inget poäng. Nej, jag ska inte ha rätt. Jag ska smaka alla innan. Ja, okej, du ska smaka alla. Okej. Jag visste att det var sockerfri i alla fall. Så pass säker var jag. Eller jag vet inte, Light är inte sockerfri, men alltså, du vet vad jag menar. Det är inte riktigt socker. Och vad den här trycker mot ögonen, vad ont det gör. Den. Jag har inte hällt ut det. Så, där är glas. Den här var lite svår. Den här skulle också kunna vara sockerfri. I så fall är detta Zero. Nej. Nej. Det är life. Är det Life? Ja. Alla säger att Life är äcklig. Jag tycker inte den var så äcklig. Var det inte det? Nej, alla säger att Life... Jag har aldrig smakat. Nej, jag har aldrig heller smakat Life innan. Men alla säger att Life är äcklig. Så därför trodde jag att det var Zero. Så den var inte äcklig. Cola och Zero där. Ja, då är det... Fan vad fel jag har. Fan också. Fast du har ju ändå... Ja, jag kan få fyra raka nu. Men jag ska inte gissa mig på Zero. För den är det ju aldrig. Det är bra att jag bara, för jag är inte bra på att öppna burkar. Det lät gott. Tack alltså. Vad är det då? Ja. Den är så. Är detta den vanliga? Ja. Ja. Jag tänkte tända, om vi inte tar den. Ja, nej det tror jag. Kommer du skämmas? Det var inga svårigheter den. Ja, jag tänkte... Jag har ett poäng. Jag skulle försöka lura dig eftersom du har smakat dem. Tänkte jag du har kvar Nej, men smak. då har jag ett poäng. Då är det 1-0 till mig. Ja. 1-0. Det går bra nu. Denna. Den här kuckaflaskan. En burk.
Ja, burk. Pratar du efter? Så. Glaset är precis där du ställer det. Kommer inte jag ihåg. Lätt. Coca-Cola Zero. Ja, det var 2. Har du där? 2 rätt. Är den tom? Vilken? Ja, glaset. Nej, det är lite för gott. Ja, då kan jag dricka upp den här. Jag trodde om du menade... Nej, inte burken. Så lugnt. Okej. Det är lugnt. Ja. Då har jag 2 rätt, va? Yes. 2 rätt. 2-0 till mig. Jag leder. Jag blir pissnödig när jag hör det ljudet. Man måste inte hälla så, men jag gillar att hälla så. Ja. Åh, fy fan. Den var lätt. Det var cherry. Fy fan. Vem köper den? Trycka upp det. Vem fan köper detta? Jag vet inte. Vad är det? Jo. Nej. Detta är ju inte Coca-Cola. Det är ju sådana en fredagkväll. Jag ska köpa en Coca-Cola. Jag köper en Coca-Cola Cherry. Var det rätt? Det är Cherry. Ja, det är Cherry. Ja. Det är Cherry. Det är 3 rätt där. Jag vet inte. Kan du inte gå och hälla ut det? Nej, du får dricka upp det. Det är bara lite kvar. Där. Det är som jävla sån här hostmedicin. Nu tar jag den sista. Eftersom det är sista så vet jag vad det är. Men jag kan dricka den ändå. Då har jag ju 4 rätt så jag vet ju att det är Vanilla. Du gör det. Men då skulle vi kanske... Fan, får jag inte upp den för det. Vi skulle ta blandat dem. Vad fan har du inte hällt upp? Nej, visst. Nej. Oj, det är definitivt. Ja, men häll upp möget. Ja, för fan. Ja. Den här måste ju vara jätteäcklig. Vänta. Jag har inte hällt upp hela. Nej, men det behöver ju hälla jättemycket. Nej, det var inte så mycket. Det var inte så mycket. Den är ju säkert jätteäcklig. Ja, det räcker. Ja, det Du häller ju fan. Nej, det är inte mycket. Det där är lite. Det var ju ännu värre. Fy fan. Man måste dricka ut. Ja, men på riktigt. Ja, det där var fruktansvärt. Ja, men... Jag dricker hellre Fanta. Ja, men... Nej, det här var... Nej. Ja, men då får du svänga själv. Nej, det kan jag göra sen. Då är det så att... Då har jag 4 Ja, rätt. du har 4 rätt. 4 rätt har jag. Då kan du ju bara... Men... Då kan du ju... Sätter du 5 nu så vinner du. Ja, fast... Ja. Fy fan. Den var fruktansvärd. Ja. Men jag tror det blir samma för min del. Vi kanske skulle blandat dem. För att Men jag behöver ju inte ha dem i samma ordning. Nej. Jag kan ju bara ta vilken jag vill. Så det kan ju inte vara fast... Du vet inte Jag tog dem i samma ordning. Jag var helt dum i huvudet. Ja, men det visste ju inte jag var du började någonstans. Nej, det gjorde vi inte. Nej, jag tog inte dem i samma ordning för Nej, för du började med light. Ja, så nej, jag tog inte dem. Jag kan ju ta vilken ordning jag vill. Okej, vänta, nu ska vi se. Du kunde inte ta det. Ja, det kan jag ser. Det är lättare. Jag ser inte utan brillorna ändå. Så att... Nej, men du får höra mitt ändå. Du kan väl dopa. Nej, den var inte god. Köp inte Coca-Cola vanilj. Det finns ju någon som gillar det. Nej, men det är ju ingen som... Okej, jag ser absolut verkligen. Nej. Ja, då börjar vi. Ta inte så mycket, ta bara lite bort. Ja, men det är bara lite. Och sen var svår. Den är svår, ja. Nu har du snart tryckt upp allt. Har du lite till? Zero. Det är life. Fan. Så det är inte rätt. Är det mer? Nej, då har du tryckt upp det. Ja, det är det. Då Fan, vad är det på?
tar vi nästa. Ta ditt glas här. Fan. Men den smakar lite som Zero faktiskt. Jo, men den påminner om Zero. Alltså men det är det jag menar med att jag tror att de kommer vara de svåra. De tre är ju de svåra tycker jag. De andra är ganska enkla för de skiljer ju. Okej. Du kan ju lukta det till vad det är för något. Det luktar ju så likadant. Samma skit. Ja, men den är vanlig cola. Ja, det var det. Kolla. Det är bra. Det är 4-1. Ja, jag har mer kvar. Ja, de är kvar. Så jag fick upp det. Det är... Då... Ska se. Det är 4-1 va? Eftersom jag fick 4 rätt. Ja, den var lite svår men det gick. Ja, då tar vi denna här. Det var mycket kvar det är i burkarna. Jag kommer få dricka. Jag ska inte dricka de två. Med cherry och vanilj. Det är läskigt att få in någonting som inte... Nu man vill inte vara när man dricker. Jag kan ju pissa i glas, vet inte det. Jag skojar, jag har inte gjort det. För det är med 2. Zero. Light. Ja, men vad fan, det är väl om jag funderar med den. Jag funderar med light eller Zero, men... Det innebär att nu kan det bara bli lika. Du kan inte vinna nu. Men då får jag en utslag. Vi får blanda alla. Och det gör ju att det blir... Ja, men då har du 4-1 fortfarande. Då häller jag upp nästa. Där har du den. Vad mycket det. Ja, hur mycket hällde du då? Jo, jag kan hälften. Jag kände direkt. Ja. Ja, kär. Cherry, det är helt rätt. Det är 4-2. Det var inte... Okej, alltså den smakar... Kola ska inte smaka så här. Nej, den är inte så äcklig. Men kola ska inte smaka så här. Men alltså den är inte liksom så här att vad gott jag ska gå och köpa mig en Coca-Cola Cherry. Finns det bara det så kan man ta I det. längden är det ju fan inte god. Botten upp nu. Ja, då är det 4-2 då. Till mig, jag leder fortfarande. Lite retigt nu att jag inte tog mer än 4. Men de är rätt svåra, light, life och Zero. De är väldigt lika. Ja, men det är bara för de är ganska lika varandra i smaken. Varsågod. Det är serverat. Var den god? Ah, fy fan. Jag säger det. Den är ju lätt, man vet ju vilken det är. Ja, det var lika upp. Det är fruktansvärt äckligt. Den är vidrig är den. Alltså, Men fan, på allvar, vem fan dricker det här? ja, alltså vem går och tänker så vad gott skulle vara med en cola? Jag tror jag går och köper en cola vanilj. Den är vedervärdig är den. På riktigt Ja, men vedervärdig. alltså det är ju bara som att ta en jävla vaniljstång och bara bita av liksom. Ja, alltså den är vedervärdig. Jag dricker hellre de andra 100 gånger mer. En. Det är typ ren vanilj liksom. Ja, det är hög vaniljsmak i den. Alltså gillar man det är det ju bra, men alltså den är inte god. Alltså... Botten upp nu. Ja, men...
Det var fan 2 år. Ja, jag blev jag med. Jag grät ju, men... Okej. Ja, bara botten upp den så vi kan fortsätta. Ja, vänta. Det är 4-3 som du sätter den, du vet vad det är för någon. Det är vanilj. Ja. Så det är 4-3. Nej, vi spöjer inte här. Vad äckligt. Ja, finns det någon kvar? Ja. Du har en kvar. Vilka har jag tagit? Jag är jävligt lömsk av mig. Varsågod. Kom igen, sätt inte denna nu. Sätt inte denna nu. Så vinner jag. Ja, men det... Alltså den är ju som de andra. Men jag vet inte vilka vi har haft av Light. Jag har ju sagt Zero på varenda jäkel nästan. Men det är någon av dem. Jag tror vi har haft Life. Men den känner jag igen, den här smaken. Det måste vara det. Nu tömmer du den. Nu är du färdig. Nu är det bara så här. Zero. Fan också! Det är 4-4. Är det? Helvete Ja, med. men den var väldigt svår. Men Men jag tänker så här, men alltså det var väldigt roligt att veta och få liksom testa och veta liksom vad... jag tycker också det är väldigt roligt. Men de tre här, Zero, Life och Light, tycker jag är väldigt lika varandra smaken. Du kan lika gärna köpa vilken som helst av dem. Men de här tre skiljer ju sig. Alltså, det där är helt utanstående. Vanilj går inte att dricka. Alltså den är vedervärdig. Den här kolan är ju den absolut godaste tycker jag. Och sen har vi Cherry som den går att dricka. Men den är inte så här, nej, det är med Coca-Cola Cherry. Om man gör denna challengen, nu hade vi väldigt lite kolor. Alltså vi hade 6 stycken kolor. Om man skulle ha fler skulle man kunna ta att man tar kanske 3-4 själv och sen ta nästa 3-4. Så att för att jag vet ju man vet ju, du visste ju vilken jag skulle ta när jag tar till vanilj där. Jo, men det finns ju, måste ju, hur menar du då, med fler smaker? Nej men alltså om man har fler, men det finns ju andra, om man skulle haft det från andra länder. Jaha, du menar så. Coca-Cola smakar likadant från... Nej. Jo, det är ju samma recept i alla länder. Däremot kunde du köpa såna här billigare cola, såna här Netto-cola och Ica-cola och så. De smakar likadant. Ja, nej men jag tyckte ändå det var roligt lyckat, men det var riktigt äckligt det där. Alltså vaniljen är... Köp inte Coca-Cola vanilj. Alltså den är fruktansvärd. Alltså det är som straff. Men ska vi säga att det blir 4-4 eller ska vi ta vi har väl ingen utslagnings... Nej, men vi kan ta en utslagning. Jag har rätt mycket bananer hemma. Vi kan... Då ska vi ta banan och 7-Up? Vem kan äta en banan fortast? Ja, men det vinner jag. Okej då. Det vinner du inte. Nu ska du få se här. De är ganska jämnstora. Vill du ha den stora? Jag kan ta den. Ja, men det är bara för att det är den minsta. Jaha, då tar jag den då. Så att den ska bli mycket mer. Vi får skala den först. Ja, vi skalar den först. Och den som vinner här, den vinner challengen. Och vi har filmvis, vi kan liksom ingen kan säga. Och den som vinner här, vinner. Jaha, ska jag ta den helt? Ja, det är klart. Kan man inte ha en skala på en bild? Jo, men det tar längre tid för du måste skala den. Du kan ju bara äta den. Okej, jag är nervös nu. 1, 2, 3. Okej, jag såg framför mig
att jag var snabbare. Men jag har mer banan kvar. Grattis, du vann. Du vann ärligt. Du kan inte slå mig i äta. Du kan inte slå mig i Nej, men jag tänkte ju inte att du kan räkna den bananen på 2 sekunder alltså. Det är bara liksom dra den. Jag tänkte att du skulle ta långa bett men sen... Ja. Så du tog den först. Ja, men jag vann. Det, Ja, men det skulle vi gärna kunna göra igen om det skulle bli det. Ja. Men Men jag får replikera. ja. Du vann ärligt. Så, puss och kram, så ses vi.